Sebastian Vendel Martinez, MMA-nytt här i London för UFC Fight Night 84, där i huvudevenemanget Anderson Silva tar sig an Michael Bisping. Men i den första matchen på galan så kommer två svenskar ställas mot varandra, Martin Svensson och David Temur. Så Martin, det känns som att det har varit en väldigt lång väg hit. Det har varit mycket förväntningar och det känns som att många har tänkt att detta skulle komma lite tidigare egentligen än vad det gjorde. Men du fick chansen, du gjorde Ultimate Fighter och nu är du här där många känner att du platsar och där du hör hemma. Hur känns liksom denna galna vägen hela vägen hit? Är det verkligt nu att du vet att du kommer gå match i den berömda oktagonen på lördag? Ja, just nu är det jävligt gött. Som sagt, det har varit en lång väg hit men nu är jag här. Så de senaste veckorna då har jag bara försökt njuta så mycket som möjligt utav att göra det jag tycker om mest. Träna och bara veta att jag har ett riktigt bra, någonting riktigt bra framför mig. Så det har varit så jävla skönt. Och den här matchen kommer ju då vara i lättvikt. Vanligtvis så brukar du köra i fjädervikt. Hur känns det att slippa klippa de där extra kilorna? Ja, men det känns helt fantastiskt. Så att det är bara positivt. Det är riktigt skönt. Men är tanken att återvända till fjärdevikt efter detta, eller kan du tänka dig kanske röra dig lite i lättviktsdivisionen ett tag? Jag kommer inte återvända. Jag kommer köra 155. Okej. Okay. Hur kommer det sig att du, för att ett tag, jag minns vi frågade dig för ett par intervjuer sedan, du kände att du var starkast i 66, alltså i fjärdevikt då. Hur kommer det sig att du bestämt dig för att stanna här? Nu är jag starkast i 70. Okej. Okay. Och hur kommer det sig? Nej, jag har lyft mycket skrot. Nej, men kroppen har mognat och så nu känner jag mig väldigt stark och att jag kan hänga med i 155 och så är min teknik mycket mer finslipad nu. Så att jag ser inte det som något större problem att de kanske är starkare, utan min teknik kommer kunna göra sig till rätt bättre i 155, tror jag. Okej. Okay. Och du fick ju denna chansen via The Ultimate Fighter. Jag kunde inte fortsätta då tyvärr på grund av en armbågsskada. Men du slog ut favoriten hos amerikanerna, Tan Lee. Den som alla trodde skulle ta sig till final genom att knocka alla. Du tog det förbi honom, lyckades inte ta det hela vägen på grund av skada. Och sen så fick vi en final som var lite konstig. Vissa tyckte att det inte ens var en riktig final i och med att Ryan Hall egentligen inte tog sig dit. Och att Artem Lobov egentligen inte ens vann sin match för att komma in i huset. Ser du det som en riktigt tuff final? Nej, jag vet inte vad jag tycker om det. Men jag kan ju tycka att David och jag, vi var de bästa killarna i huset. Så att detta skulle ju kunna ses som tuff final. Ja, det är nog många som kan hålla med där. För att ni gjorde båda två väldigt bra av er. Du förlorade inte och han förlorade väldigt jämnt domslut. Men det är ju då hur som helst två svenskar mot varandra. Vilket svenska fans inte brukar gilla. Speciellt då i UFC. Jag vet att många frågat hur det känns att möta en svensk, men hade du inte föredragit att möta någon annan i huset? Jo, grejen är att David är ju riktigt tuff och han är hur bra som helst. Så det är klart att jag hade velat möta någon annan. Men David är hur bra som motståndare som helst. Men det är ju alltid tråkigt att möta en annan svensk. Om du hade fått välja själv någon i huset, om Joe Silva bara hade liksom, ja, varsågod, du får välja. Vem hade du velat välja i denna matchen? Oj, det var en väldigt bra fråga. Ja, rematcha Artem hade ju inte varit fel. Mm. Ja, för det är ju då en rematch som jag vet att du hade velat få säkert i huset, men som inte riktigt hände. Ja, han dodgade mig där. Exakt. Så detta ses ju då av många som lite av en grappler versus striker match. Alltså, du är ju känd för din grappling, dina submissions, du är extremt duktig på det. Han kommer ju från en stående bakgrund. Men det som många inte verkar snacka om riktigt lika mycket är erfarenhetsskillnaden just när det gäller MMA. Han är väldigt erfaren i stående kampsport, men hur mycket tror du att din erfarenhet inom MMA kommer hjälpa dig och gynna dig i denna matchen? Jag tror att en stor del också kommer vara, jag är några år äldre än David och har varit med rätt så mycket inom MMA-cirkus lite längre. Mm. Och jag tror det också kommer, alltså en helt annan trygghet och känsla för att vara inne i oktagongen och känna av atmosfären där. Och allting runt omkring, det är ju lite stå hej och sådär. Yeah. Så just att jag är lite äldre och har några fler matcher, tror jag kommer vara en litet övertag just mentalt och i början av matcherna. Och uppladdning under de bitarna. Och som du säger, du är lite mer van vid detta. Men UFC är trots allt den största ligan i världen. Känns det lite annorlunda denna gången än vad du gjort innan? Alltså du har ju klart så kört Cage Warriors och sådär. Men finns det någonting som verkligen sticker ut jämfört med tidigare matcher och uppladdningar? Ja, det är ett finare hotell än de andra ställena. Men uppladdningen, den största skillnaden är ju att mina tränare Bobby och Fredrik har ju kunnat lägga lite mer tid på mig och fått lite mer
specialupplagd träning utifrån mig när det finns andra möjligheter. Så att det har gjort jättestor underverk för mina tekniker och ja, mig själv som utövare. Och vad tycker du då fansen ska förvänta sig av din match mot David? Det är ni som inleder hela matchkortet trots allt. Det är liksom många ögon kommer ju vara på er. Många som kommer se matchkortet via Fight Pass kommer säkert se er för första gången utanför Tuff då. Vad tycker du fans både där hemma i Sverige men också utomlands ska förvänta sig? Alltså det kommer bli en extremt teknisk match. Det kommer vara väldigt hög nivå både på slag och spark och grapplingbitarna. Och man kommer få se hela gamet. Det kommer vara en fantastiskt fin MMA-match och det kommer ju vara striker mot grappler, så att det är den bästa möjliga matchupen. Så att, och sen så är det ju Malmö-Stockholm också. Det kommer vara en riktigt bra match. Det kommer liksom vara bra MMA. Och det myntades då ett litet uttryck, det är en beef mellan Malmö och Stockholm som var en artikel som kom ut där. Kan du utveckla det lite grann? Nej, jag bara tycker att Stockholm får väldigt mycket uppmärksamhet. De har en hel del bra killar där så att de förtjänar ju sin uppmärksamhet. Men när i Malmö så har vi hur många bra utövare som helst och vi får inte synas så mycket som vi förtjänar. Men nu är det nog med det. Nu ska vi sätta Malmö på kartan. Så att ja, vi i Malmö är riktigt jävla bra. Och på tal om att vara riktigt jävla bra i Malmö, Idre Latifi begärde nyligen en UFC-gala i Malmö, förmodligen då Malmö Arena. Vad tror du om de chanserna och hur många tror du skulle kunna ta sig dit? Och finns det ens en realistisk chans? Alla älskar MMA i Malmö och jag stödjer Iljes korståg. Vi ska få UFC till Malmö. Ja, det var precis det svaret jag hade hoppats på. Ja, avslutningsvis, du har säkert många du vill tacka som har hjälpt dig på vägen, både i träningslokalerna men även ja, internationellt också. Varsågod. Ja, jag vill ju tacka då min coach Bobby, Fredrik, alla på Fonti MMA, de jag har tränat med, slitit med. Sen familj, vänner som alltid stöttar mig och alltid ja, lyfter mig när det har gått mindre bra. Och när det går bra så finns de också där. Men, så jag har en enorm trygghet. Jag vet att jag har väldigt fina människor runt omkring mig som alltid är där för mig. Så att när jag går match så är det jävligt nice. Och så tack för att, ja, att de stöttar mig, det är gött. Och det är helt rätt, det borde de göra också. Detta är en, ja, det har varit, känns som att det har varit i görningen länge. Mm. Äntligen kommer ni få se Martin Svensson i UFC på lördag mot David Tamer. Se till att inte missa det. Det är dags.